Vilket djur kör sämst i djungeln? Krokodilen! Hallå där ute i YouTube, det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av min vlogg. Woo! Det var faktiskt ett tag sedan jag spelade in sen sist. Det är typ nästan 3 veckor sedan eller något sånt, herrejävla. Men, nu är jag här. And I'm square. Jo. Idag är jag ledig. Och sen imorgon, det vill säga fredag, så är det sista dagen på kursen. Sen har jag juluppehåll i en månad. Woohoo! Och då har jag alltså några dagar på mig. Jag har från måndag till fredag på mig att spela in resten av Prototype Blind. Och hur många avsnitt har jag spelat in av det än så länge? 5 styckna, så jag har väl ungefär 25 avsnitt kvar att spela in. Och jag ska spela in 25 avsnitt på typ 5 dagar. Gud, då gäller det att spela in till 5 avsnitt varje dag eller något sånt. Helvete, det kommer aldrig gå. Ja. Men. Som sagt, jag behöver ju bara spela in dem. Sen kan jag ju i lugn och ro redigera och ladda upp efterhand, men... Oh, jösses, det kommer bli en hektisk vecka när det gäller inspelningar nästa vecka. Ja, men visst. Alltså inspelningarna blev kanske lite, inte stressade, men jag känner det att jag kommer ändå njuta av det och ha roligt, för att än så länge har jag tyckt om det väldigt, väldigt mycket. Så det kommer bli sköj. Nej, men den här kursen jag har varit på, den har varit rolig. Alltså, innan jag började där så tänkte jag nej. Fast den var varit jätterolig. Så, det var la tur att jag gick den. Och sen, jag har ju då som sagt juluppehåll 1 månad. Och efter det så ska jag tillbaka till samma ställe fast en annan kurs helt enkelt. Så hoppas jag att det blir lika roligt då. Men det får vi se helt enkelt. Vad har jag gjort på denna kursen jag har gått nu? Kursen heter ju ROA-SIA och det är 2 kurser som de kom fram till att de är så lika, låt oss bara köta ihop dem till en kurs. ROA, det är då rekrytering och arbetsliv. Sen SIA är synliggörande i arbetslivet. Och det handlar helt enkelt om deras arbetslivskunskap, typ lära sig om facket, anställnings... vad heter det? Anställningsavtal heter det. Kollektivavtal och fan hans moster. Sen så är det också att lära känna sig själv lite bättre. Lära känna sina bra sidor och allt sånt också. Och sen nästa kurs jag ska gå i verktyg i vardagen. Och jag har inte riktigt fattat vad det är för något, men det får vi se helt enkelt. Nej, så det ska bli roligt. Ja, hoppas jag i alla fall. Enda problemet är om det är fullständig snöstorm och halka, för då kan jag inte ens ta mig dit, typ. Så det hade varit förbannat tråkigt i så fall. Men så, ja, förutom att det var lite jobbigt att ta sig in dit, så har jag haft jätteroligt där. Det har jag faktiskt. Mentorerna är jättehärliga. Alla de borde vara lärare, för seriöst. Grundskolor hade verkligen behövt så lugna och roliga och skämtande mentorer. Plus att de har själva sagt det att vi vill inte att ni ska se det här som en skola. Inte alls liksom. Så det försöker de tuta i oss att det ska inte kännas som en skola och vi ska liksom inte vara lärare på det sättet. Utan vi ska mer vara mentorer och vi är på samma nivå som ni är. Alltså, självklart måste de ju säga att typ någon gång måste de ju säga gör det här. Och så följer vi ett schema, men
I övrigt så vill de vara på samma nivå som oss ungefär. Och det tycker jag de lyckas bra med faktiskt. Så det är skoj. Skoj, skoj, skoj. Och vi har faktiskt gjort CV på film. Jag filmades i tisdags. Jag har ju självklart inte fått se det färdiga resultatet ännu. Men det gick bra för min del. Jag var bäst i gruppen, jag var bäst i gruppen, jag var bäst i gruppen. Alltså han sa det att han blir jättechockad. För han tänker hela tiden så, ja, det här kommer vi behöva ta om typ 50 gånger på grund av att man stammar till lite eller något sånt. Men det gick faktiskt jättebra. Jag sa repliken och ta-da, färdig. Liksom jag sa, självklart behövde jag göra om någon replik typ 2 eller 3 gånger, men första repliken jag skulle säga satt direkt. Så det var inga problem överhuvudtaget. Och det ska bli jättespännande att se det färdiga resultatet. Det kommer det faktiskt bli. Och om jag får det färdiga resultatet skickat till mig, självklart laddar jag upp det så ni får se vad CV på film är. Och det är ett jättebra verktyg egentligen. För om CV på film blir så bra som man har tänkt sig, då har man faktiskt en större chans att få jobb. För då sticker man ut mer. Jajamän. När så många söker jobb så gäller det att sticka ut, vilket är väldigt svårt. Men, det får gå, helt enkelt. Så ja. Nej, men det ska bli skojsigt om jag får det och laddar upp det och ser vad ni tycker om det. Och jag ska vara helt ärlig. Alltså, jag förstår varför de flesta är nervösa när de ställer sig inför kameran liksom, men jag kände mig faktiskt mindre nervös när jag ställde mig inför kameran. Jag kunde liksom prata tydligare och bättre framför kameran än vad jag kan göra i en normal konversation med folk. Spännande. Skumt. Ja, så kan det gå ibland. Ja, men det är om det. Jo, och sen så när det gäller denna häringa bouppteckningen så är den nästan färdig. Bankjuristen ska bara räkna ut vissa grejer och skicka hem underlag till oss som vi ska skriva på och lite sånt. Sen är det färdigt. Och jag kommer få 3 olika summor. Det ena är för 10% av värdet av mammas bil. Det andra är att min låtsaspappa ska köpa min del av fastigheten. Så att han liksom äger hela fastigheten. Och det tredje är då såklart arvet. Fastigheten vet jag inte hur mycket det kommer bli. Arvet har jag ingen aning om heller. Men däremot, bilen var värd 20 000. Och jag sa det att jag kan tänka mig 10% på den. Så där kommer jag få 2 000. Inte så mycket, men du är boysen. Du är alltid någonting för en fattig arbetslös liksom. Och däremot så sa bankjuristen, ups, att man fick inte sätta in pengarna från arvet och fastigheten och kanske till och med bilvärdet på kontot som är kopplat till ens kort. Utan man måste helt enkelt köta in dem på ett sparkonto. Jag har ingen aning om varför, men tydligen. Så det får jag göra. Jag måste skapa ett sparkonto och sen så är det bara att få pengarna dit. Och liksom grejen med sparkonto är att visst, de kan ligga där och växa och allt sånt, men samtidigt så är man i lite ekonomisk knipa någon gång. Ja, men då kan man ta ut typ en viss liten del av det och använda det. Till exempel, alltså har jag jättemycket pengar då på sparkontot, så liksom ta ut en tusenlapp därifrån för att kanske betala en svindyr mopedförsäkring. Då är ju det ju inga bekymmer. Visst, det dröjer lite längre tid för pengarna att växa då, men ja, det smäller man ofta.
Sen till exempel när jag ska flytta hemifrån och behöver ha möbler och en HD-TV med komponentkabeluttag, då kan man ju kanske ta lite grann därifrån också. Om inte TVn är för dyr, du säger. Men möbler och sånt också såklart. Det är ju viktigare än TVn egentligen. Men jag tänker ju på det jag håller på med här. Jag måste liksom ha HD-TV för att de flesta spelkonsoler är i HD nu för tiden. Och komponentuttag för att jag ens ska kunna spela in med min HALPAUGE HD-PVR. Ja. Men ja, vi får la se vad det blir av det. Alltså, det var ju synd att jag skulle behöva få pengar på det här sättet. Det är ju jättetråkigt, men alltså hej, får jag pengar så får jag väl vara glad för det liksom. Det finns ju de som säger att man ska se det positiva i allt, oavsett hur negativ situationen är. Och ja, om man ska se det så även om det är hemskt, så kan man ju se det positivt att jag får pengar. Alltså, ja. Ja. Självklart, det känns lite som pengar med blod på, om man säger så. Alltså, visst, det är kul att få pengar, det är det ju, men anledningen till att man får dem känns för jävla illa. Ja. Alltså, hade det inte varit nu så hade det varit om ett år eller något sånt, för att näringsbrist. Alltså, hade inte det där med cancer i lungorna tagit kål på mamma så hade det tyvärr varit näringsbrist som hade gjort det. För i och med att hon opererar bort så mycket av sina tarmar och grejer där nere så kunde hon ju inte äta ordentligt. Inte när hon hade sjukdomen och inte efter heller. Hon kunde ju bara äta väldigt små portioner liksom. Sen blev hon mätt, jättemätt. Och jag vet nog vad kanske några tänker då. Ja, men det är ju jättebra, då går man ner i vikt. Och där var exakt vad problemet var. Att sista månaderna när hon levde, vikten bara rasade på henne. Liksom sista dagarna, hon var bokstavligt talat skinn och ben. Så det är inte så bra som det låter kan jag säga. Det är väldigt illa. Visst är det kul att gå ner i vikt, men när man har gått ner så mycket så att man verkligen måste gå upp, då har det gått för långt. Alltså hon, egentligen skulle hon varit tvungen att gå upp väldigt mycket igen. Men det går ju inte när man bara kan stoppa i sig väldigt små portioner. Det är ju helt omöjligt. Så oavsett om hon hade, eller även om hon hade överlevt det här med lungorna, så hade nog tyvärr näringsbristen tagit kål på henne typ, ja, vad ska jag säga, mellan ett halvår upp till 2 år senare. Så tyvärr, oavsett vad som hände så hade det slutat illa i alla fall. Plus att det är ju som vissa har sagt också att det kanske var bättre för henne själv att gå bort nu än att behöva ligga kvar på sjukhuset i ett helt år och bara ligga där liksom. Ja. Men. Ojsan. Men om vi ska gå över till lite positivare saker lite snabbt och lätt, så det stället jag varit på nu med kursen, det har faktiskt hjälpt mig att lindra mitt autismspektrum lite mer faktiskt ändå. Jag vet inte, de som är där, både mentorerna och de som var med i gruppen, jag har haft jättelätt för att prata med dem. Jag vet inte varför. De var helt enkelt personer som är lätta att prata med. Och det har jag problem. Där har vi mitt problem just nu att, liksom, visst, alla har vi ju det där att vissa vill vi prata med, vissa vill vi inte prata med. Men för mig är det lite djupare än så. Alltså, om vi säger att om det är en person som jag vill prata med och vad ska man säga, och den pratar också väldigt mycket, ja då går det liksom lätt. Men om jag vill prata med en person som knappt inte säger något själv, då kan jag inte. Det är helt omöjligt.
Plus att det har funnits personer som jag verkligen, verkligen har velat prata med. Men det blir liksom som en osynlig vägg framför näsan på mig. Som gör att jag inte kan prata med dem. Även om jag väldigt gärna vill. Och många säger så här. Att nej, men jag är inte så social heller. Jag undviker helst att prata med folk. Hallå. Alltså, det är en väldigt stor skillnad. Ni kan välja om ni vill prata med en person eller inte. Jag har inget val. Det är den här som helt liksom utan min kontroll styr vilka jag kan och inte kan prata med. För det var som jag sa ju att vissa personer vill jag prata med men kan inte ändå. För det här sätter stopp för det. En väldig tur att det var lindrigt och inte fullt ut. För hade det varit fullt ut, ja, då hade jag inte kunnat göra någonting åt det. Men i och med att det är lindrigt så kan jag träna bort det. Och jag känner att det stället jag var på nu har hjälpt mig väldigt mycket på vägen till att träna bort det. Även om det inte är helt borta ännu. Men. Ja, så hej, jag är tillbaka och jag har juluppehåll med början på fredag eftermiddag. Så hej, fler uppladdningar och grejer. Yes, fler vloggar också förhoppningsvis. För att det har ju inte blivit så många sådana i och med att jag typ aldrig någonsin har varit ensam hemma någonsin nu. Alltså, där har vi en jätteskillnad. När jag bodde ihop med min mamma och låtsaspappa. Då kunde jag liksom vara ensam hemma på helgerna. För de åkte alltid iväg någonstans. Om jag då sa liksom. Ah, känner inte riktigt för att åka iväg idag. Ja, då åkte de iväg. Och jag var ensam hemma. Medan nu bor jag i en familj. Med 4 andra personer. Vilket innebär att. De är liksom aldrig iväg. Hela bunten samtidigt. Och är de det. Så kommer någon av dem hem. Bara efter en liten stund typ. Så, och plus att, ja, jag får helt enkelt hänga med på det mesta. Även om jag vill eller inte egentligen. Men, jag förstår dem. De vill ju att jag ska vara typ umgås och vara social och så grejer. Men, det känns lite så där. Vilket är synd för att, bojsan, förlåt. Det har blivit 2 burkar cola idag. Jag njuter av min ledighet. Vad var det? Jo, det är synd för att här nere, de har en HD-TV med komponentkabeluttag. Vad har jag hemma? Så att säga. En pytteliten HD-TV som man knappt inte ser någonting på och som inte har komponentkabeluttag. Plus att min låtsaspappa har slängt tjock-tvn vi hade och flyttat ner den lilla HD-tvn så att han använder den. Så att ja, flyttar jag hem igen så får jag helt enkelt spela retrospel på emulators för att det är bara det är dröm- och glömstämpel på att jag kan spela in något från tvn liksom. Hör. Och apropå att flytta hem så har jag bestämt mig för det att om jag inte har hittat något annat här nere så kommer jag flytta tillbaka till södra Halland typ i april eller maj någon gång. Och jag känner att det är en bra tid att flytta tillbaka till södra Halland för då börjar liksom värmen och allt sånt komma. Och det finns ett jätteproblem med Halland. Och det är att på våren och sommaren, jättefint, verkligen världens bästa ställe liksom. Men på hösten och vintern är det helt värdelöst. Det är helt dött, man kan inte göra någonting och så vidare. Nu kanske ni tänker att, oh, men så är ju de flesta ställena. Ja, på ett sätt, men södra Halland är extremt när det gäller det. Jag skojar inte, alltså på sommaren, då är det liksom
jättenära havet och så fullt med i Halmstad är det fullt med restauranger med uteservering typ överallt och det händer alltid grejer i Laholm och Halmstad och sånt. Och sen på hösten och vintern är det typ inget folk, det händer absolut ingenting. Och tyvärr är de flesta restauranger i Halmstad väldigt små där inne. Så att lycka till med att få plats. Åh, det är så värdelöst. Och så visst, man kan gå ner till havet, men där blåser det iskallt, så det är inte lönt. På sommaren är det jätteskönt att svalka sig i vinden vid havet, men på hösten och vintern blir det alldeles för kallt. Ohoho. Ja, men jag flyttar tillbaka i april eller maj om jag inte har hittat något här nere. För att jag insåg det att jag har lurat mig själv och min omgivning. Visst var det undermedvetet, men jag har ändå lurat dem. Alltså, jag har hela tiden gått runt och tänkt, åh, jag har sökt vartenda jobb i Laholm och Halmstad med omnejd. Jag hittar ju inget, det finns inget. Och så nu för någon dag sedan kom jag på att, ja men för helvete, jag har inte spontansökt i någon butik i Halmstad, typ. Och hur många butiker har Halmstad? 1, 2, 3, 5 miljarder. Alltså, det finns hur mycket som helst. Och jag fattar inte varför jag inte har spontansökt. Men det som är bra nu är att på kursen jag har gått nu så har mitt CV förbättrats så att det är typ 20 gånger bättre än vad det var innan. Så på ett sätt kanske det är tur att jag sparade spontansökningarna i Halmstad lite. Fram tills jag hade mitt mycket förbättrade CV. Jag vet att det finns någon butik jag spontansökte i Halmstad, men jag har ingen aning om vilken butik det är. Och i och med att det måste ha varit länge sedan så skadar det ju inte att spontansöka där en gång till i så fall. Så blir de påminda om mig och så ser de hur mycket jag har förbättrat mitt CV sedan förra gången kanske, och så tänker de, ja men den här grabben, han kan utvecklas, honom tar vi. Den tar vi, sa polisen. Så är det. Nu är det här avsnittet alldeles åt helvete för långt, så... Det här är Glad och sur som säger tack för att ni har tittat. Hej då! Bye!